Mina damer och herrar, ladies and gentlemen, are you ready for the NPC show Better Bodies Challenge? Och då har vi Masters från Junior till Masters. Irina kommer här. Det är Masters och plus 35. Exakt. Jag tänker ofta, jag lider oftast när man är själv. Jag tycker det är så du har kämpat, du har slitit, du har liksom tagit dig hit. Absolut. Nej, men för mig skulle det här nu, det är lite sant att tävla mot någon som är senior och är lite bättre, det kan man vara helt ärlig med. Men då är det intressant för mig skulle, om jag var henne skulle jag ju se då, hur hamnade den här andra tjejen i sin klass, i sin riktiga klass liksom. Och där är ju hur mycket vill man analysera. Vissa bara, nej, domarna sa det här, sen går de hem och så skiter de i det. Eller man bara kan ta till sig själva. Okej, vad hände? Där såg vi Anna, återigen. Alla de här tjejerna kommer upp i den långa klassen. Klass C är, har vi sett. Och det är Anna, det är Monica och det är Irina. Ja. Och här blir det intressant att se helheten. Men det blir kul att se dem, att alla tre långa bredvid varandra. För det blir en lång fysik mot en kort fysik. Blir så otroligt olikt. Ja, det blir väldigt olikt. Men i den här, ja, i min värld är det en såklar första placering här. Och det är Anna, och det är för att hon är mer genomtränad. Ja, sen hon, jag vet inte om hon egentligen är för hård för en svensk scen. Och det är så här, svensk nationellt men på den här linjen tror jag att hon kommer ta hem den ändå. Fantastisk form, jag gillar ju hårdhet, så att jag säger inte om det. Men det var kul att se en så genomtränad fin fysik på bikini fitness line på den här tävlingen, det måste jag säga. Så det är kul. För det, och återigen, det här är en nybörjartävling. Det här är en nybörjartävling, precis. Och här skulle jag nog säga att poseringsmässigt så tror jag att Anna har lagt lite mer tid på det. Ja. Och jag tycker att det syns. Eller så har hon bara fallit ner för att posera, för hon gör det bra. Ja, hon gör det jättebra. Men jag tror att den här är så klar i den här klassen. Det tror jag också. Men man kan förmånas. Sen vet jag så här, man kan bli neddragen på saker och ting också, regelverket. Det är väl lite taxant i bodybuilding. Ja, du behöver köpa brallor och du behöver köpa färg. Mm. That's it. Mm. Men här är liksom skor, smink, hår. Ja, det är mycket material. Hår, smink, mycket naglar. Sen vet jag vissa som, det har jag, alltså, lägger liksom till och med pengar på att köra pedikyr med akry och allting. Och det är så här, det, jag lovar, det syns inte. Nej, så om det är någon som funderar på det av er bikini-tjejer som är om ni vill ha det för egen skull. Ja. Ja, men alltså, någonstans mitt i dieten är det väl ändå roligast, tycker jag. Nej, men jag tycker om, det jag gillar är ju att man rutar in sitt liv så mycket. Man blir väldigt strukturerad. Ja, och det kan absolut, jag verkligen uppskatta. Ja, men jag gillar att överleva. Jag gillar att äta och inte svälta mig själv. Så att det är ju... ja. Men nu är vi inne på finalen för de långa tjejerna i klass D här på Bikini Fitness. Och det är Anna som vi ser här då. Vad gör man om man har så långt hår att det går över rumpan ner? Bra fråga. Får man ha det? Eller? Man kanske får lägga det åt sidan då, jag vet inte. Ja. Sen har vi Monica Mruck här. Sen har vi inte... Jo, nu får vi vinna. Just det. Alla... Ja, exakt. Nej, men jag kom på det. Nej, men jag tänkte, vi såg inte henne i den andra klassen. För då... Jag förstår. Ja. Men det blev roligt. Ja, det får du ta. Ja, absolut, det bjuder på. Ja. Och sen har vi då Irina också, Alexeva. Just det. Som också varit uppe. Irina, Alexeva. Och här har vi ju faktiskt tre helt olika fysiker. Absolut. Och hårdheter och muskelutveckling och hela. Irina. Sen är det också en konst att vara helt sönderdeffad i ansiktet, för någonstans kan du släppa väldigt mycket fett där också. Ja. Nej, men jag tycker att Anna sticker ut med sin fantastiska form. Men även skulle hon varit lite mjukare form, skulle jag ändå tycka att hon är i min smak mer genomtränad. Jag gillar ju när det är lite muskler. Ja, absolut. Ja, men hon har lite bullig rumpa, lite bullig axlar. Man, precis som man säger, man ser att det finns muskler där. Precis. Irina, Alexeva. Irina kommer trea. Ja.
Nu har vi sett ganska stor variation i det, men ibland kan man se hur trenderna går också i bikinityg och vilka färger det är. Ibland är det en hel line, bara blått. Bara blått, bara rött. Men idag har det varit mer variation, även bland badkillarna. Får jag se, kanske arga kommentarer när jag säger så, men det är ju en strandfysik som både i bikini fitness och i mensfysik, så i någon, nu var det kanske för sig i PB-beskrivning, men i regelboken så att det ska en fysik som i princip skulle kunna vara plockad från stranden och upp på scen. Ja, men så är det, så att jag får säga badkillar. Ja. Och badtjejer. Nej, men helt rätt. För de som inte vet. Ja, då tog Anna hem det där också. Det var ju inte jätteförvånande och jag tycker det är bra för att jag förespråkar att det är genomtränat. Ja, och nu ska det bli kul att se hur hon står sig i overallen här nu. Det ska bli kul. Andra. Och då tänker jag främst på Melina faktiskt. De två verkligen. Tror jag kan stå emellan. För där är lite softare. Ja. Men också, som jag har sagt nu flera gånger, lite mer i mina ögon genomtränad. Mm. Att, hon har också lite den här bulliga fysiken. Let's see for Anna Barka! Fortfarande inga tårar. Nej, folk helt det kommer, det kommer. Tror du det? Ja, jag tror det. Någon kanske. Fast det brukar vara mer såna här... Och värt att notera, vad hörde vi på lunchen här, att Irina har ju placerat sig ganska högt internationellt inom IFBB. Mm. Då kan jag inte hunnit googla vidare på det. Nej, inte heller. Nej. Vi hann bara äta. Ja, exakt. Vi prioriterade maten, det var viktigt. Jag tyckte det, för vi skulle ha någorlunda presentation här på eftermiddagen. Tack, Irina.